Family tittar in nu närmast. Två avsnitt där och så kör vi film efter det. Ett krigsäventyr om en brittisk officer som beskylls för feghet och som ger sig ut på ett hemligt uppdrag för att bevisa motsatsen. Ja, det är ju svårt att bevisa om det nu är ett hemligt uppdrag, tycker jag. Jag tror inte han tänkt igenom det där ordentligt. Heath Ledger kan vi se i The Four Feathers klockan 9. Ny chans att fånga Spartacus efter det. Och så har vi ju två filmer till. Severance och skräckisen The Thing. Bara det att Kurt Russell är med är skrämmande nog för mig. Programmet presenteras av Clinoderm Age Correct, anti-age-produkter för nordisk klimat. Lucky, because I never give up. Gifted, because I don't take shortcuts. Focused, because I see past the finish line. Fastest, because speed is my competition. Legend. Because I'm one step ahead. Samsung Smart Camera. NX300. Shoot fast. Share faster. Go make some good memories together. Right. En ny stor film på bio med Will Smith och Jaden Smith. Crash landed. Everything on this planet has evolved. Gör dig redo. Take my cutlass. För sommarens största äventyr på bio. Katar! That sucked. After Earth. Biopremiär 7 juni. Köp din biljett på sf.se. I don't trust black weathermen. Just gotta shake it out like you just don't care. Hey. Yeah. I slept over, you son of a dick! Don't tell me what I mean. I'll tell you what I mean. I am completely stoned out. Hopplösa psykfall, ledda av en galning. Nytt avsnitt av Anger Management, måndag 21.30 på sexan. Indiana Jones och jakten på den försvunna skatten. Ikväll 21.00 på TV3. Dubbla Family Guy kan vi njuta om nu och så tre filmer efter det med en timmes Spartacus i mitten. The Four Feathers är första rullen klockan 9.